21.06 för matte 2b och matte 2b CVUX och sen matte 2a 2212 uppgiften då. Rektangeln och kvadraten har samma area, så se till att de har samma area. Bestäm sidans längd, bestäm arean. Okej. Så det betyder arean på den här på kvadraten är arean på den här är lika med x upphöjt till 2. Arean på den här är samma sak som x minus 2, x plus 4. Då så. Så vi måste först räkna på den här innan vi kan gå vidare. De skulle vara lika, så vi kan bara sätta in dem i en ekvation sen. Okej. Vi börjar med den här då, därför är det krångligare. X där kan vi multiplicera in. Så har vi x gånger x är x upphöjt till 2. X gånger 4 är positiv 4x, därför att båda är positiva. Och sen skulle vi titta på negativ 2x. Vi skulle multiplicera med x och 4 också. Så har vi negativ 2x. Sen minus 8. Så har vi x upphöjt till 2 plus 2x. Alltså skillnaden mellan de två x. X är, xn kanske heter den, är 2x, summan av dem, och sen minus 8 där. Och det är area för rektangeln. Och de ska vara lika, så skriver jag här nu då. X upphöjt till 2 plus 2x minus 8 är lika med x upphöjt till 2. Den här är för rektangel. Och den här för kvadraten. Okej. Så vi fortsätter. Minus x där. Minus x där. Upphöjt till 2. Minus x upphöjt till 2. Då får vi 0 där. Och 0 där. Så har jag. Ja, vi kan väl fortsätta direkt där. Jag vill inte ha minus 8 där. Så plus 8. Så plus 8. Om man förenklar den så har jag. Skriver här kanske uppe så att ni ser. Där nere finns det reklam så kan inte. Okej, så har vi 2x. Den här blir 0. Är lika med 8. Så har vi dividerat med 2. Så x måste vara 4. Så sidan här är 4. Så. Och sedan här är 4. Så arean måste vara, arean på den här nu är 4 upphöjt till 2. Och då får vi 16. Här. Arean för den här, arean är lika med 16 kvadratmeter. Därför det var meter där. Mm. Och den andra, rektangel. Den här nu då, rektangel här. Jag kan kanske ändra en annan. Så att ni ser, arean är samma sak som arean är lika med. Här är den. X upphöjt till 2 plus 2x minus 8. Så har vi 4 upphöjt till 2 plus 2 multiplicerar med 4 minus 8. Så ser ni att den här är 8. Och sen ni har minus 8 där. De blir 0. Så har vi bara 16. Ja, som sagt, de ska vara lika. Kvadratmeter. De ska vara lika. Så det är den som vi fick.